3860 diagonalen på en kvadratisk lekplats er 56 meter, beregna omkretsen og sen arjen. Den her skal være 56 meter, ser vi der, så at vi vet. Og den her kan vi inte, det vet inte vi. Så vi måste räkna den först. Så omkretsen, jag skriver här nu då, omkretsen är lika med hela runt om, så har vi 4 extra. Och B, däremot, arjen, är lika med basen gånger höjden eller sidan gånger sidan, så har vi x multiplicerat med x, är lika med x upphöjt till 2. Okej, då tittar vi. X upphöjt till 2, och därmed x upphöjt till 2 är lika med 56 upphöjt till 2. Det är nästan lika som 3159. Så har vi 2x upphöjt till 2 är lika med 56 upphöjt till 2. Dividerar vi med 2, dividerar vi med 2. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 56 upphöjt till 2, dividerar med 2. Tar vi roten ur av båda. Så har vi x är lika med. Om ni vill så multiplicerar ni, räknar ni 56 upphöjt till 2. Men ni behöver inte det. Ni kan bara göra 56 upphöjt till 2. Sen dividerar ni med 2 den. Kanske jag kan visa min till och med. Vänta. Så här ser ni min skärm. Så tar jag roten ur. Hoppas att ni behärskar eran miniräknare. Så 56 upphöjt till 2 dividerar med 2. Parentesen visar att jag ska räkna först den som är inuti parentesen. Det är 39,6. Så har jag x är cirka 39,6 meter. Jag skulle göra den här lite här uppe. Så har jag x upphöjt till 2 är lika med 56 upphöjt till 2 dividerat med 2. Och räknar jag den? Det är viktigt kanske just nu. Dividerat med 2. 1568. 1568. Det är x upphöjt till 2. Men som ni ser nu, arjen är exakt samma som x upphöjt till 2. Så har jag räknat redan arjen. Kvadratmeter. Min x upphöjt till 2 som har jag räknat är 1568. Och arjen är också x upphöjt till 2. Då har jag bara satt in där. Jag behöver inte ens räkna igen. Men omkretsen så räknar jag. Så har jag 4 multiplicerat med 39,6 meter. Som jag multiplicerar den nu då. 4. Jag har inte omvandlat så ungefär 158. Omkretsen är ungefär 158 meter. Ungefär.